hands-on med Försvarsmaktens Pansarterrängbil 360. Det som egentligen heter PATRIA AMV. Det ska vi titta på idag. Jag heter Max Villman och nu kör vi. Ja, jag har varit nere på en vapenmässa i Paris och vi ska alldeles strax hoppa över till intervjun med Tony som är chef för de olika typer av APCs och Infantry Fighting Vehicles nere på PATRIA. Så han gav oss en genomgång, vilket ju är naturligtvis väldigt, väldigt kul att vi får prata med hästen direkt från hästens mun och inte bara via omvägar. Och det här är ju då samma fordon som Försvarsmakten har köpt in och kallas då i Försvarsmakten Pansarterrängbil 360 och det är en 4x4 en 8-hjulig 8x8 heter det, precis. Det är en 8-hjulig ett 8-hjuligt stridsfordon till skillnad från den här APC:n, den här Patrian 6x6 som vi såg innan. Så den här är ytterligare lite längre, ytterligare ett hjulpar. Och de här är ju väldigt modulära såklart och det här är ju en så kallad IFV, Infantry Fighting Vehicle, så den här ska kunna följa med fram hela vägen och delta i själva striden till skillnad från en APC, en Armored Personal Carrier, som ju då inte riktigt är tänkt för att delta i striden längst fram men transportera fram soldaterna till så att de kan genomföra striden istället. Sen så är ju den här skalan mellan APC och IFV, alltså stridsfordon och pansartrupptransport, är ju flytande och vi kan se på den Patria 6x6 som vi gjorde på en tidigare video, den väger 24 ton och den här då Pansarterrängbil 360 den väger mellan 14 och 26 ton så att det är inte någon jättestor skillnad egentligen i vikt så att ja, det är en glidande skala. Ni kan gå in och läsa här vad som har hänt med den här och som sagt den här har faktiskt suttit i en gång. Det var såna här forward air controllers, joint tactical air controllers, de som leder flygplan som hade en sån här på besök på F17 så jag har varit ner och klämt och känt lite på den även innan det här. Men jag tror att vi gör så att vi hoppar över till videon med Tony och den här varianten som vi tittar på här bakom, den har ju en 20 mm automatkanon till skillnad från den som Sverige har som ju framförallt har den här kulsprutestationen, alltså en obemannat torn som man styr nere ifrån skyddad plats nere i vagnen då så att säga. All right, Tony, so now we are in front of the AMV. In this vehicle, the driver is under that hatch and he has the periscope view in tactical conditions. For peacetime and the traffic conditions, then he has possibility to use that kind of light foldable windshield. Typically, he climbs on the top of the vehicle and goes into the driver's place, but of course there is a possibility to go through the rear compartment as well for the emergency. Here we have two manned turrets, so the commander and gunner are both sitting in the turret. Och här ser ni också att den här lilla periskopet här uppe kan ju röras oavsett vilket håll kanonen pekar så att man kan titta åt flera olika håll samtidigt så att säga. Så att vagnchefen kan ju styra ett håll och skytten har ju sin så att säga längs med kanonröret. Så det är bra för SA och vi vet också att såna här moderna har ju kameror hela 360 view runt också, vilket gör att de i infanteristerna då inne i själva fordonet de kan ju följa med var man är någonstans och ha bra SA eller situationsmedvetenhet redan innan de så att säga lämnar fordonet, vilket ju ökar deras förmåga att verka direkt mycket, mycket bättre. What is the pros and cons of having the commander in the turret and not in the turret? What are the pros and cons to that sort of solution? Yes, the pros in the manned turret is that commander and gunner they are sitting side by side. They can have direct interaction. Hey, wake up! Yeah. Like that thing. Touching each other. Exactly. Yes, and having eye contact as well. And yes, I am doing that. Yeah. Situational awareness then through the periscopes, direct optical view is much better in this kind of systems, typically. And they also have then excellent view if there's a situation that the commander can and wants to open the hatch and have a look. So he has complete view, 360, higher up and 360 degrees view of the surroundings. Then the cons in the manned turret is that it is typically bigger because both gunner and commander has to sit there, and that means that the protected area is larger and that increases the weight of the protection. And then the pros of the remote control weapon station,
They are better all the time because of the development of the camera technology and display technology. So the situational awareness based on the cameras only, it's becoming better, becomes smaller, lighter, and it's then easier to integrate also to smaller vehicles. We have a normal static camera system with day camera and thermal imager. Så de har IR alltså också på den. Men innan vi fortsätter, gör mig en tjänst och gilla videon, ge mig en tumme upp här för algoritmerna, prenumerera på kanalen och dela gärna videon med någon som ni tror kan tycka det här är intressant, för vi är helt beroende av att ni hjälper till och delar för att fortsätta att växa här. Och vill ni stötta kanalen ekonomiskt får ni jättegärna överväga att skicka en kaffe på Swish eller Kofi eller bli kanalmedlem här på YouTube genom att klicka på join här under, och sagt allting nere i beskrivningen. Then we have this kind of multi-camera system which provides better 3D understanding of the surroundings. It's connected to that kind of goggles in the rear compartment, and the vision is like looking through the armor. Yeah, and where are we now, Tony? We are in the rear compartment of PATRIA AMV XP in infantry fighting vehicle variant. So in this version, 6 fully equipped soldiers, infantry, and then 2 in the turret and 1 driver. Exactly. Total. Yeah. And if you were to have mount, what do you call it? Remote weapon station on top, that could fit in much more. Okay. Much more, yeah. And I guess that depends on the acquiring nation's demand for like how big their infantry squads are. Exactly. And what they... Exactly. And what else they want to have in the vehicle also. And the difference here, because this is an infantry fighting vehicle, so this is supposed to go, or can at least go up until the front, and and either dismount the infantry, you can even fight out of these hatches, I believe. Yes, of course. That is also possible in APC, but anyway, But that has much less protection than... Yeah, that has much more protection capability. Yeah. So in APC, the protection level is typically against rifle caliber or in some cases heavy machine gun. Whereas in this vehicle, the typical starting level is heavy machine gun protection, and then we can provide protection for automatic cannon from frontal arc as well. And here also, of course, for situational awareness, you have screens, you have radios, you can intercom, where you can talk with the crew and everything, of course, because of, there's no real visibility out from Yes, there. because of the protection, we don't have windows, we don't have periscopes, they are always weak spots, thermal and day cameras all around the vehicle, and displays for the dismounting soldiers, but also for the vehicle commander. He can access the same video images as well as driver. So it's all to create that situation awareness for the soldiers. When they are dismounting, they already know where they are, what they want to do. That is very important. They know where they are, what is expecting when they open the door. Both vehicles are air-conditioned, and here in AMV we also have a CBRN filtration system. Alltså nukleära, biologiska, radiologiska och biologiska skyddsnivåer då. It's available as an option for the 6x6 as well, and that's part of the infantry fighting, and then it's part of the tactics, where to go and how to utilize the performance of the vehicle best way. Ja, som sagt, det finns mycket att säga om den här, och som sagt, i Försvarsmakten kallas det här Pansarterrängbil 360, och det som har hänt, det som vi tittade på nu, den är ju liksom lite extra upphottad. Man har ju använt den senaste årens moderna kamerateknologi för att uppdatera med mera. Så det händer ju mycket här ute, och ni som använder det här fordonet dagligdags, antingen om ni har gjort lumpen eller ni är anställda soldater, kommentera här nere vad ni tycker är bra och dåligt med Pansarterrängbil 360 och vad som skiljer sig lite mot den varianten som vi gick igenom och tittade på här på mässan när vi pratade med Tony, så kan vi få lite diskussion där nere också. Men tack för att ni tittade, glöm inte och ge mig en tumme upp, gilla videon alltså, och prenumerera på kanalen på vägen ut. Dela gärna videon med någon som ni tror kan tycka det här är intressant, för vi är helt beroende av er för att fortsätta att växa. Och vill ni köpa lite snygg merch så får ni jättegärna gå in på nixg.se
och köpa lite snygga t-shirts typ som den jag har på idag. Då stöttar ni kanalen också, och ni kan också jättegärna bli kanalmedlem genom att klicka på join här under. Då får ni tillgång till medlemsvideos, ni får tillgång till videos innan de släpps med mera i massor utav perks. Och vill ni swisha mig en kaffe på Swish eller på Ko-fi så har ni också länkar nere i beskrivningen. Och till nästa gång, som vanligt, fly safe.